Nej men tjenare damer och herrar. Nu välkomnar jag er tillbaka till Just Cause 2 Bolt True. Då vi kör Taking Candy from a Millionaire. Sånt gillar jag. Så ska vi starta uppdraget om 3, 2, 1. Jag borde göra så att du säger sådär oftare. Race cars! David speciality. Sånt gör jag dagligen. Jag hoppas bara inte att ni anmäler mig. Den bara ska... Fansen, de har inte anmäler. För om inte vi finns så finns ingenting, wow! Shit. Jag blir redan jagad efter typ... Tom Gunnarvons car. Well, you know what, I like his car. I'm gonna take it. Redan inte några sekunder av att jag sa uppdraget kommer polis köra rakt på mig. Okej, jag håller på att dö. Hallå, han kör ju ganska fort. Han gör det nog, ja. Oh, jag kommer att dö. Ah, dör då. Oh, inte smart. Ah, nej! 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 Wow. Det är där man är då. Nej! Hoppas att man kan customisa sina bilar i Just Cause 2 eller Just Cause 3. Liksom ha ett garage där du har bilar som du kan ha köpt och du kan customisa dem och en massa sånt. Det hade faktiskt varit rätt epic. Men jag tror inte du antagligen. Det är men det... Att det är... Vet du? Vilka har gjort spelet nu? CryEngine eller vad var det? För CryEngine. Nej, det gick på CryEngine. Vilka har ju spelat? Vad var de hette? Enix någonting. Okej, Enix. Square Enix. Sponsras av. Okej, du måste allvarligt sluta säga så. Hey you, hold! Hold it! Give me my car! I took his car. Fan, man får poliser nu då. Hur många poliser finns det egentligen? Oändligt. På det här spelet i alla fall, och det är militär och polisen. Oh. Ja, just. Oh, wow! Oh shit, oh shit, oh shit! Oh shit! Oh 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 oh! Perfect, perfect, perfect! Perfect. I'm gonna park it perfect. It's so awesome. It can't be nicer. Oh yeah, that's perfect. We're doing stuff for the awesomeness. Hey, Dave. Oh really? Oh, we can stunt. Oh, we can drift. Whoa. Kan man se att bilen sponsrar oss? Nej. Nej, just det. Take a candy from a millionaire. Det är ett bra sätt att säga det, men inte riktigt. I like candy. I like millionaires. I like cars. I like Miss Daisy. I'm married to her. Never! Never! Mr. Boom Boom. Boom boom, what do you think of? Oh shit, där tror jag det var. Alltså man är hög och man ser de där bilderna röra sig. Som jag nyss gjorde. Men Jad, hur många gånger hade ni tänkt att köra på mig?
fansen vill missa på oss. Antar jag. För de verkar köra som verkliga spelare på. Hur vet du hur fansen kör? Och ifall vi har några. Jag vet bara att vi har några. Yeah! Oh! Yes, perfect. Perfect racing machine. Yes. Yes. Ja, vi tackar för oss och vi ses i nästa avsnitt. Åh, jep. Vi ses. Ifall vi överlever. Alltid. I alla fall. Uh-oh. Ses i nästa avsnitt.